varsågod och rid. Och därefter 5 Cornelia Tessell. Tror du kommer ut bort någon? Liam är också en sån här häst man kan vara så på. Kom igen nu! Nej, men hon har inte... Kom igen Moa! Kom igen Moa! Kom igen Moa! Kom igen Moa! Kör innanför. Kom igen Moa! Bra! Okej, Tid 17,1 jag kan Då har vi våra duktiga pristagare på plats och segrade här gjorde alltså Moa Karlsson Söder med Liam som hade 0 fel och tiden 17,1 sekunder. Det var jättesnabbt. Och på andra plats Ebba Jennefors med Tåda som hade 0 fel också hon och tiden 20,2 sekunder. Jag tar det sen. Då tycker jag vi ger dem en jätteapplåd och då ser vi Moa Karlsson Söder att ta täten i härvarvet. Plats för alla. Ja, det försvann ju efterhand så att det löste sig. Ja, det gör det. Och nu, ja, det försvinner. Transporterna är lite tajt. Ja. Många har kommit. Ja. Faktiskt, många transporter. Det är inte så många kvar som ska komma. Nej, jag tror att de flesta. Jag tror inte det. Och här kommer hon alltså då, Moa Karlsson Söder med Liam som var klubbmästare på Skogslottens ryttarförening 2011. En jätteapplåd. Och Moa var i särklass snabbast, nästan 3 sekunder snabbare än någon annan i klassen, så vi har en världssegrarinna. Moa! Moa! Och då får vi se Moa och Liam med ett ärevarv till. Sen stoppar den här i din ficka.